Vi ska dyka över till sportens 70-tal. Att idrott och politik kom att gå hand i hand visste vi ju sedan tidigare. Men exemplen kommer att bli skarpare och klarare under 70-talet. På den svenska sportfronten bjöds vi på mycket glädje och mycket framgång, men också på en del olycka och sorg. Här följer ett svenskt sportsvep från decenniet i fråga. Och vi ska ta det i bokstavsordning och börja därför följaktligen med A. I was in your arms. Shake my hand. I apologize if it makes you feel bad seeing me so tense. No self-confidence, but you see, the winner takes it. Det är som om man jämnar ut ojämnheterna och gör vägen rakare för sig än många av de andra. I vinter har han också visat att han är helt och hållet bofast i världseliten på ett mycket svårt område. Vi i Sverige hade ju länge trott att vi aldrig på nytt skulle få någon världsmästarkandidat efter Bengt-Erik Grahn i utförsåkning. Men här är han nu, tonåringen från Tärnaby. Eller för klubbans skottläge för Lindgren, väntade för länge. Tycker jag, men där är pocken. Lite Lindgren, och så skottläge för Lindgren. Och här räddar han och mål, nej! Lundholm mot Rättjack, mål!
Det är Rolf Edberg bakom och där får Edberg pucken. Och vad snyggt! Vilket mål! Roland Eriksson som kan skära in och göra mål. Ja, så snyggt han gör det. Sen smäller ett jack. Och där är i mål! I mål har Roland Eriksson. Efter en vansinnig sovjetisk passning. Ja, men det var starkt av Stig Salming där.